Nu ska vi prata såg här. Sågning. I Katarinas södra slöjdsal så har vi 4 sorters sågar, kan man säga. Vi har fogsvansen. Den har du säkert sett förut. Den vanliga sågen. Sen så har vi japansågar. 2 olika modeller. Vi har en kontursåg. Och vi har en timmersåg. Eller timmersvans kallas den också. Den stora sågen. Nu ska vi visa lite hur de fungerar. De här sågarna. Fogsvansen, japansågarna och timmersvansen. De sågar man rakt med. Men inte kontursågen. Den sågar man lite kringelikrokar med. Det ska jag visa strax. Hemligheten med att såga bra, det är att dels att man har bra teknik. Och den kan man öva upp. Och att välja rätt såg till rätt jobb. Till exempel. Om jag ska såga av en brädstump som inte är så himla tjock. Den där. Nu ska jag såga av den. Vilken såg ska jag välja? Ah, stort! Ju större, desto bättre. Nej, den här är alldeles för stor. Det blir jättejobbigt. Ta en mindre såg som passar bra. Till exempel en japansåg. Den passar perfekt för sågen här brädan. Och likadant tvärtom. Oh, nu ska vi såga av en bit björk. Det är det hårdaste träslaget vi har i träslöjden, tror jag. Åh, perfekt! Ja, rätt såg till det då. Kontursågen. Nej, den är lite tunn i det här läget. Ja, men då fläskar vi på med timmersågen. Den passar ju perfekt, den här stora biten. Ja, hur funkar sågarna då? Jo. Fogsvansen. Japansågarna. De sågar man rakt med, liksom timmersvansen. Men man gör på lite olika sätt. Vi tar den här biten då som exempel. Då ska vi såga av här. Fogsvansen. Då sågar man ifrån sig. Man puttar den ifrån sig liksom. Den tar då när man puttar den ifrån sig. Och med japansågarna är det tvärtom. De drar man mot sig istället. Och det beror lite på vad man sågar och lite vad man tycker är skönt. Vilket som är bäst. Det kommer du få känna efter lite själv. Men prova allihopa. Jag kommer gå in på varför vi har 2 sorters japansågar sen. Om en stund. Det är sågar som sågar rakt. Sen har vi sågar som sågar orakt. Som man kan snurra med. Och det är kontursågen. Till exempel om man ska göra sig ett pussel. Jag har en bit skiva till det kanske, eller en tunn bräda. Då kan man såga så här med den. Så blir det liksom som pusselbitar. Uno, dos, tres, cuatro. Nu ska jag gå in på lite mer sågteknik. Nu ska jag såga av den här brädan. Då drar vi ett streck. Så vi har någonting att sikta på. Då är det bra att använda stålskalan. Då blir det rakt och snyggt. Kan dra ett för hand här. Ja, vilket tycker du är lättast att såga efter om man ska såga rakt? Det som jag gjort med stålskalan. Såklart. Då får man sätta fast biten. Så här.
där. Och sträcket ska vara en liten bit, kanske en handsbredd, från hyvelbänken. Och sen tar man och sågar. Fogsvansar kan det vara lite bökigt i början. Då kan man dra den mot sig först några gånger. Men jag håller handen lite här så att den inte ska halka runt. Men om man tycker det är läskigt då kan man ta en kloss av slag och hålla så där som stöd. Då sågar man lite försiktigt i början. Rakt över hela brädan. Och när man har börjat få ett spår, då kan man börja såga. Stå rakt bakom sågen. Båda händerna på handtaget. Så långa, fina drag när du går. Du behöver inte gå fort. Det är inte en tävling. Ja, fint. Nu vet jag att du antagligen kommer bli jättestressad för att kompisarna har hunnit långt före dig och du kommer såga så här. Det blir inte snyggt. Och det blir inget kul. Utan ta det lugnt. Det är mycket, mycket bättre. Fogsvansen puttar man ifrån sig. Japansågarna, de drar man mot sig istället. Håll båda händerna på skaftet. Sätt sågen i spåret. Så. Långa, fina drag mot dig istället. Såga är inte jättelätt i början. Det krävs lite övning. Den här svarta japansågen, vad var det för speciellt med den nu då? Jo, den har två sorters tänder. På den här sidan så är det lite mindre tänder och lite fler. Och på den andra sidan så är det lite större, men färre. Och alla trä har ju fiber. På exempel furu så syns det väldigt tydligt. Här går fibrerna liksom. Trä består av fibrer. När du ska såga tvärs över fibrerna, som man brukar göra, man ska såga av en bit, då använder du de små tänderna. Men när du ska såga längs med fibrerna, då fastnar inte de bra. När du ska såga åt det där hållet, då fastnar de inte bra. Därför finns den här andra modellen på tänder, de stora tänderna. Ska vi såga längs med fibrerna, då är de jättebra. Då tar man lilla japansågen. Mycket bättre. Ja, det var raksågarna det. Ja, vi har ju timmersvansen också. Den är inte så komplicerad. Du gör på samma sätt. Akta fingrarna. De här är ganska vassa. Men om man nu ska till exempel såga sig ett pussel. Lite som jag visade. Då kan man göra så här att man ritar upp ett pussel på något vis. Och så försöker man följa den linjen med kontursågen. Håll båda händerna här på skaftet. Det viktiga är nu att sågbladet är rätvinkligt mot träbiten. För när vi byter håll när vi sågar, då ska vi vrida sågen så här. Inte så här, för då knäcker man bladet, utan det är bara bågen som ska ändras. Den ska ju fälla åt olika håll så där. Inte så där, utan så svänger vi. Tag i den. Nu har jag sågat rakt. Men nu vill jag ju svänga ner lite. Nu vill jag att den ska vinklas lite till vänster från mitt håll sett. Åt det här hållet. Då kommer jag behöva
luta sågen så här samtidigt som jag sågar. Då följer den efter. Men jag måste såga hela tiden. När jag svänger. Jag lutar lite, jag sågar. Jag lutar lite och sågar. Jag lutar lite och sågar. Lutar lite och sågar. Lutar lite och sågar. Då följer den mer runt här. Och se. Nu har vi bytt håll. Nu kör jag åt det hållet istället. Om man försöker svänga utan att samtidigt såga, då blir det så här. Då fastnar den. Såga hela tiden. Ja, nu blir det sväng igen. Då måste vi börja luta igen. Luta lite uppåt, luta lite uppåt, luta lite uppåt, luta lite uppåt, luta lite uppåt. Så, vi svänger åt andra hållet här. Oj så, nu kommer vi ner till bänken. Ja, men det gör man så här. Flyttar upp den här biten lite grann. Så. Så det bara fortsätta. Nu såg jag av här. Prima pussel. Det är om detta. Nu är det bara att öva egentligen. Och du kommer stöta på en massa härliga problem som du kan brottas med. Sågarna kommer fastna. De kanske går sönder. Då säger du till. Då byter vi blad. Sånt händer. Men gör som jag sagt nu i instruktionen. Båda händerna på skaftet. Inga extra händer här. Likadant med japansåg. Båda händer på skaftet. Inget extra sånt här. Fokusansen. Båda händerna här. Eller en hand här. Det som är skönast. Det spelar ingen roll om du är vänster eller högerhänt. Ingen hand.